Hej, mitt namn är Michaela Weister och jag brukar kallas för Mika. Jag kör en liten kort presentation av mig själv just nu. Jag kallas för Mika på grund av att det är mitt bloggnamn som jag är känd under. Jag har bloggat väldigt mycket förut och faktiskt haft en rätt stor blogg. Jag har haft Sveriges femte största blogg år 2011 och med då hade jag ungefär 45 000 unika besökare per dag. Anledningen till att jag fick så stor blogg var att folk blev intresserade av att jag blev gravid väldigt ung. Jag var 14 år när jag blev gravid. Men det har funnits väldigt många mammabloggar och många mammor, men jag tror att det var sättet jag skrev på och att jag är väldigt öppen av mig. Jag är en öppen person och är väldigt kreativ och jag lägger ner om jag tycker om någonting och göra någonting, då lägger jag ner väldigt mycket energi på det och jag älskar att skriva. Och jag älskar att hålla på och fota. Det gör jag väldigt mycket. Och jag gör egna filmer. Har jag gjort väldigt mycket när jag var yngre. Där jag skådespelat egna roller och sånt där. Men med att föda barn och att var mamma och jag fick en förlossningsdepression. Mitt liv var helt perfekt. Jag hade pojkvän, jag hade ett barn som var perfekt på alla sätt, världens lugnaste dotter, och jag var dessutom känd och tjänade pengar bara på att skriva om mitt liv. Och jag levde livet, men ändå så var jag, jag hade dåliga serotoninnivåer, jag mådde dåligt, så det slutade ju med att jag hamnade på behandlingshem och jag förlorade min dotter. För mig så var det att jag förlorade min dotter helt. Men jag, egentligen är det så att jag förlorade boendet om min dotter. Så det var ett så stort slag för mig. Ett stort nedslag för mig i mitt liv. Och är en del av varför jag gått upp i vikt. Jag får träffa henne, umgänge, och ha umgänge med henne. Förut var det en gång i veckan, men nu är det var tredje vecka på grund av att pappan flyttat till Norrland med min dotter utan lov. Vi har fortfarande gemensam vårdnad. Det har hänt väldigt mycket saker i mitt liv som har varit negativt. Och min lösning på det, eller jag var överviktig i skolan också, ända fram till nian. Jag var trött på att bli kallad fet och tjock i skolan. Jag kommer ihåg en gång att jag blev puttad. För att det, du vet, puttad och sen så stod någon bakom på alla fyra så att jag skulle snubbla över den. Och sen kallade de mig för kossa och det var väldigt mycket mobbning angående min vikt och pikar. Så jag blev trött på det. Jag gick ner i vikt. Jag vägde 82 kilo i åttan. Men jag gick ner i vikt. På en månad gick jag ner till 57 kilo.
Jag tränade, jag struntade i skolan, skolkade och tränade på löpbandet. Ibland var det upp till 8 timmar per dag. Men jag har alltid haft det här i mig att jag är väldigt svag för att jag tröstäter väldigt lätt. Jag har gjort det förut. Så jag gick ner i vikt. Jag hade perfekt kropp tycker jag då. Men sedan efter jag förlorat min dotter, som vad jag tycker, så började jag tröstäta igen. Allt mitt hårdare jobb och att jag, allt jag hade gått ner, det försvann. Jag har gått upp dubbelt, alltså jag dubblat min vikt. Av det, alltså ja, hela min kroppsvikt har jag fördubblat. Och jag har slutat orka. Alltså jag orkar inte längre saker. Jag orkar inte samma sak. Jag är inte lika kreativ längre. Jag är inte lika sugen på livet. Jag har liksom gett upp. Och min kropp klarar inte av längre att orka med. Och till exempel städa lägenheten är en sån sak. Eller till och med att leka med min dotter och vara aktiv har jag börjat få väldigt svårt för. Anledningen till att jag vill verkligen vara med i Biggest Loser, det är att det är enda chansen för mig att vända mitt liv. Jag vill få tillbaka mitt liv där jag orkar leka med min dotter. Att jag får tillbaka min livsvilja. Att jag är kreativ igen och orkar kämpa. Vikten har gjort att jag har svårt att gå ut. Jag skäms. Jag skäms så otroligt mycket över hur jag ser ut. Och jag vill se ut så som jag är inombords. Förlåt. Men jag vill verkligen, jag behöver den här, att vara runt människor som har samma problem som mig med tröstätning. Jag behöver stöttning, jag behöver motivation, jag behöver det som ni erbjuder i Biggest Loser. Och jag skulle verkligen ha motivationen att gå ner i vikt. Jag vill verkligen gå ner i vikt, för det skulle göra mig så mycket lyckligare att kunna orka mer. Och det är därför jag tycker att jag borde få chansen att vara med i Biggest Loser. Och jag hoppas verkligen att ni förstår hur viktigt det är för mig. Jag vill få mitt liv tillbaka. Jag vill inte längre var den här stora tjejen som jag är idag. Jag vill vara den jag är innerst inne. Jag vill ha på mig mina fina kläder igen. Nu har jag bara, du vet, jag går runt med mjukisbyxor och t-shirts varje dag. För att det finns ingenting passar längre. Ingenting har blivit roligt längre. Och jag tänker på vikten varenda dag, hur mycket jag misstrivs med det. Så jag hoppas verkligen att jag får vara med. Det är min presentation av mig själv och min varför jag tycker att ni borde ha med mig i Biggest Loser. Tack så mycket för att ni har lyssnat.
Och ja, ha det så bra. Hälsningar från Michaela.